This is the final battle. With you at my side, we will demolish the deep state. We will expel the warmongers from our government. We will drive out the globalists. We will cast out the communists, Marxists, and fascists. We will throw off the sick political class that hates our country. We will rout the fake news media, and we will liberate America from these villains once and for all. Ja, kära vänner. Det är en ny vecka. Det är fantastiskt. Tiden går. Och folkbildningen består. Och inte bara det. Den växer. Den växer. Och växer. Människor börjar se. Människor börjar förstå. Metodvalen skiftar. Gör ju det. Vi skriver den 2 juli. 2023. Det kommer att bli en het juli. Kanske inte främst meteorologiskt, men det politiska klimatet. Det kommer hetta till. Var så säkra. Med nya veckor börjar alltid med måndagar. Ja, och måndagarna innebär alltid ett måndagsmys. Fantastiskt. Ja, det är lite udda nu helt enkelt. Historien kommer i kapp. Inte minst sjökan Svea. Och hennes, ska vi kalla det för, lättsinniga inställning till moral och karaktär och sitt förhållande till att beskriva verkligheten, kanske den svenska folksjälen. Vad sa han? Var det Runeborg det där? Duvan. Ja, inte så smart kanske. Notin sa altaret där, va? Verkar inte heller så smart. Verkar genomgående i alla fall i de två leden. Kan det vara så, ja. Kristersson, han pratar om omvärldens uppfattning om Sverige. Man vet ju inte. Man vet ju inte. Självbildsrevision har någon på nätet tjatat om längre än några andra människor på den här planeten faktiskt, när det kommer till den svenska befolkningen. Ja, faktiskt. Faktiskt. Men med viss, ja, vad ska vi säga, empiriskt underlag alltså. Så kan man säga att man får skifta metodvalen lite. Det är faktiskt, ja. Det är lite så. Man undrar ju hur det skulle vara om man visste allt från början. Från allra första början kanske. Det hade inte fungerat. Man får ta det här i steg med sig själv också faktiskt. Så är det ju. Men först ska jag tacka för allt ni gör.
Ni är fantastiska och utgör den förändring vi vill se om världen. Det hackar lite här och det gnisslar lite där. Ja. Förståelsen är olika. Mm. Förmågan att se den generella bilden, överblicken, fågelperspektivet varierar rätt starkt. Ja. Många faller tillbaka i det här höger-vänster-paradigmet, fast det handlar om ett och samma jävla skitträsk liksom. Eller samma fågel med två olika vingar, brukar man ju säga. Ja. Ni ska ha det största av tack för gåvor på Swish och Patreon. Jag tror inte alla begriper riktigt hur mycket det där betyder. Mm. Det är rätt så stora apparater nu, menar det här. Ja, många saker, ja. Mm. Ni ska ha det största tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och som vanligt det största tack för att ni hakar på telegramtjänsten. Oh. Underverkens tid är inte förbi. De satelliterna. De små underverken. Mm. Förmedlar information. Mm. Så är det. Både i stort och smått. Och jag minns för länge sedan hur, jättelänge sedan, alltså typ över tio år sedan, eller runt 10 år sedan i alla fall. Och var det inte det här svenskarnas parti, fanns det ett parti som hette, det minns jag. Ja. Oh. Och jag hade en idé om att man måste kunna närma sig dem där i alla fall. Liksom. Och, så de är ju lite sådär. De kunde ju tänka sig att slopa globalismen i alla fall. Det framgick ju sådär. Så, ja. Satte de på spår helt enkelt när det gällde pengarna. Och det där gick ganska bra faktiskt. Den här partiledaren hade då svenskarnas parti, den Stefan Jakobsson. Han tyckte det där var bra. Men jag vet inte fan hur det där blev sen. Alltså. Hur som helst så skulle han hålla tal på Tyska torget, va, i Norrköping. Mm. Och ja, han hade varit lite duktig då, den här Stefan Jakobsson. När det gällde den biten hade han varit det. Det var, höll han ett tal där då, jag tittade på det där. Och ja. Hm. 95% av det talet handlade just om bankerna och pengarna. Och det gjorde han ganska förtjänstfull med den tidens måttmätt i alla fall. Mm. Efteråt gick jag fram och gav honom en kram. Det blev nazistkramen. Mm. Vad otur. Ja. Jag frågar vilka ska med då? De ska inte med. Varför ska de inte med för då? Aha. Vilka skrek högst? Ja, de som är mest beroende av svenskarnas parti för sin egen existens förstås. Ja, Expo till exempel. Mm. Mm. Det där var ju konstigt. Mm. Det är mycket märkligt. Men det där bar sig inte bättre då än att det här svenskarnas parti hade sedmera en liten tillställning. Ja. På Gustav Adolfs torg, va? Då var det bangers och avlyst luftrum och drönare och hela Stockholm stod på tå. Det var ju egentligen ingenting annat än massa ditbussat folk av någon sån konstig modell. Ja. Jävligt konstigt det där. Mm. Jättesvårt att förstå vad det var. Faktiskt. Mm. Det var märkligt. Ja. Så där i Tyskland, eller så Tyska torget där. Då, jag kände han. Ja, piketbefälet där. Så jag blev alltså insläppt där. För att, jag hade ju haft kontakt med Stefan innan. Så, där, så det var... Ja. Och inga synpunkter på... värderingen i övrigt och sådär, men jag tyckte ju liksom att det här är ju en väg i alla fall, och jag tar den vägen. Så får vi se hur mycket vi kan påverka det här. Det påverkas ganska bra så, för sen efter det här valet då som följde på det där, det vart ju naturligtvis ingenting, då tröttnade väldigt många medlemmar på det där och tyckte liksom att det är ju liksom som du själv säger, det här med, som han sa alltså, så, och, som det här med pengarna till exempel, det är ju rätt så viktigt ekonomin som del eller komponent i det moderna kriget. Ja. Mm. Sen gick det något år sådär. Och, ja. Svenskans parti la ju ner då. Ja. Men NMR fanns ju kvar.
Ja, med Öberg, ja. Så skulle de ha någon manifestation på Almedalen där, tror jag. Ja, vi traskar väl dit då. Och dessutom hade ju då märkligt nog samma gäng som stökade då på gatorna i Stockholm och i Norrköping. De hade en manifestation också där. Det var liksom ett pride-tåg. Ja, konstigt som fan där alltså. Ja. Och Öberg och hans boys där tog fasta på situationen och började skrika krossa homolobbyn, och jag tog mig för pannan alltså. Jävlar. Och var det inte så att jag röt åt han sådär, men ja, ja, så åt han att komma hit, eller vad han kom hit och så förklara, för du får liksom ta det för det här vad det är nu och titta på vad som är orsak och verkan här nu, va. Ja, och det här är George Soros finansierat, det är liksom inte så mycket, det är en NGO-finansierad verksamhet, så ta du och belys det istället sådär. Ja, nej, det gick inte riktigt bra, för det skulle inte så att säga svansen gilla sådär och så. Och det här var ju naturligtvis väldigt väl bevakat, det var ju skockvis med kameror och grejer som filmade mig och Öberg där också. Mm. Det var ju, det var bara ett problem för dem alltså. Vi hade mickat. Ja. Och spelade in. Nav. Ja, så det var inga... De skrev då på några håll där, några journalister, att det var... Jag gav någon strategiska råd. Det kan man ju för sig säga alltså. Men i dagens ljusa verkligheten så var det nog rätt riktigt. Sen var det ju som Öberg sa, att han hade inte mandat eller gehör eller så. Ja, det gick inte, satt fast på något vis. Några behöver ju de där och så. Mm. Och det där var inte så populärt. Då var jag, om jag var negerälskande, judekramande eller judeälskande negerkramare, låter jag vara osagt. Ja, men det stod i alla fall i alla kommentatorsfält. Det är fantastiskt, det är fantastiskt. Hjälper de där grejerna mycket nu, tycker ni? Det verkar som... Det verkar viktigare att sänka de här NGO-organisationerna lite grann. Jag tror det. Jag tror att det är mer av den centrala biten. Konstigt. Men de där små eskapaderna för så länge sedan, eller lång tid sedan, så... Det sätter naturligtvis sina spår. De flesta, ja, så att säga, lite mer strategiskt sinnade, kommer ju inte helst så gärna inom, ja, talbart håll då för mig. Det gör de inte. Det var inte läge nu att fråga någon ledande politiker om man skulle kunna få en intervju. Det går ju liksom inte. De vet precis vad jag siktar på. Alltså det fungerar helt enkelt inte. Nej, men det var då, det var tidigt då som, ja, man måste prova. Det fanns liksom inga andra på den tiden, det här är 10 år sedan alltså. Det var bara så illa. Ja. Konstigt. Alltihopa. Eller kanske inte så konstigt, det kanske var planerat. Redan då alltså. Kanske var nödvändigt att allting blev så här. Det kanske handlade om folkbildning i grund och botten, och det var själva det primära målet med hela grejen. Det handlar om att göra individen mer medveten för att samhället ska kunna utvecklas. Kan de ha tänkt så? Eller kanske det kan vara så faktiskt. Ja. Ja, man vet ju inte sådär helt säkert. Speciellt är det i alla fall. Det är det. Mycket speciellt. Och det kulminerar nu. Till sist. Det är ju märkligt faktiskt. Nu är det min mag som låter. Ja. Det där är lite märkligt med magen också. Kanske inte heller. Och... Efter oljan satsar på vindkraft. Det handlar om familjen Lundin alltså.
Vindkraft, är det framtidsbransch verkligen? Drain the swamp pratar vi just om. Eller? Ja, dränera. Gjort sår och sparka jättemycket folk i sin NGO-organisation. Mm. Tänk att det finansieras mycket svarta pengar som tvättas och bidrag och konstigheter. Ja. Det där är märkligt. Men fortfarande går många i den här höger, vänster och den politiken gjorde... Och glömmer att den här djupa statens perspektiv... Det är någonting annat det. Faktiskt. Det är någonting helt annat. Och det här tar sig naturligtvis olika uttryck i olika länder också. Ja, det beror som sagt på hur den djupa staten har lyckats kultivera befolkningen. I den meningen. Eller hjärntvätta dem om man så vill. Det är ju så. Det får man inte glömma bort nu. Nej. Faktiskt det är viktigt. Och det är klart att har man så att säga sålt sig jävligt hårt alltså. Karaktärsmässigt i det här. Och inte kan ompröva sina egna känslogrundande värderingar. För den saken skull. För man är lite nervös för vad ska alla andra tycka. Sådär. Det är liksom inget bra att tänka så. Nej. Man kan aldrig veta vad alla andra kommer att tycka. Nej. Och man kan inte ens veta att de är ärliga när de säger det heller. Det är svenskt. Så det kanske man ska inte ta så hårt på. Ja. Kan vara bra. Och veta varför man tycker som man gör. Och sen så försöka ompröva det hela tiden. Så att man hela tiden får en bättre utgångspunkt för sin egen personliga betraktelse av tillvaron. Det kan ju vara bra faktiskt. Jag tror inte man ska underskatta så att säga den känslomässiga nyttan av ett sånt tillvägagångssätt. Det tror inte jag. Nej. Och i Tyskland då så har man, ja, vill man öppna rum för sexuella lekar på ett dagis. Ja. Och det är klart att med Fritzel-exemplet där är ju som det är. Alltså ett dagis Hannover erbjuder separat rum för att leka doktor. Ja, enligt Bildt. Initiativet förklaras av att barn är intresserade av att studera sin egen kropp och sina kamraters kroppar. Ja, sexualiseringen. De primitiva känslorna. Det rationella. Tänkandets salighädangång. Ja. Primitivt. Jag undrar, vet den djupa staten alltså, om den föredrar någon disposition framför någon annan i det. Vad tror ni? Jag är inte säker. Nej. Ja, det där är ju lite eljest kanske. Och de 15 mäktigaste familjerna är ju liksom, ja, Lundbergsfären och Wallenbergsfären. Och nu är ju Wallenbergsfären inte så lite mycket mer mäktig. Dessutom har de haft en ganska så stark förbläss, alltså känsla för att verka utan att synas. De har till och med satt upp det som sin egen devis då på något vis. Ja, konstigt. De andra är ju på något vis ganska så snävt inkopplade i det här. Några är inte riktigt det. Men om man nu i amerikansk politik eller från de som motverkar den djupa staten har ett modus operandi som går ut på att så att säga minska det ekonomiska inflytandet. För den djupa staten. Då vill det nog till att man vrider kranarna lite grann där, va? Ja. Det verkar ju som man tänker det där alltså. Ja. Som sagt, när det gäller de 15 rikaste i Sverige så är det ju ganska, om vi ska kalla det för intimt förknippade alltså. Det består av, och den här listan bygger på tillgängliga uppgifter, inte på de otillgängliga alltså. Nej. Det är kanske inte stiftelserna främst som
redovisas där. Och möjligen kan det ju vara så att många har sett en fördel i att verka utan att synas. Att det har blivit ett så att säga standard modus operandi eller standardförfarande som beteende betraktats. Det skulle kunna vara så. Rent utav alltså. Mm. Det är lite av en oligarki alltså. Ja, skulle man kunna säga. Otroligt nog eftersom oligarker bara finns i Ryssland eller med ryskt ursprung och helst då ja, de kopplade till Putin för han har så onda ögon och därför blir oligarkerna extra oligarkiska, tolkar vi det som. Ja, jag tror det är Herr Gustafsson gör det i alla fall. Vi kliver på det tåget helt enkelt. Ja. Dränering av träsket, ja. Centerpartiets investmentbolag har förlorat 341 miljoner på börsen. Ja. Sveriges rikaste parti. De sålde Centerpressen. Mm. Lotterier är nu man. Lotterier. Sossarna. Mm. Vad kan det bli kvar av de här partistrukturerna tror ni? Tror man kan komma åt alla pengarna där? Kanske man kan. Mm. Det kanske man kan, ja. Mm. Partifilter. Eller filter emellan väljarkåren och den lagstiftande makten, lagstiftande församlingen, riksdagen. All makt utgår ifrån folket. All offentlig makt alltså. Ja, den andra makten utgår någon annanstans från, nu kanske från de här 15 familjerna typ eller så kanske. Men om det är så, vad gör det där filtret där? Kan någon påverka filtret så att all offentlig makt inte utgår ifrån folk? Hur kan det vara möjligt att det finns instanser emellan den väljande delen av befolkningen och den lagstiftande delen i form av partier i så mått då? Ja. Givetvis under pukor och trumpeter om representativ demokrati. Ja. Konstigt. Mm. Representanthuset. Mm. Men det är ju USA det alltså. Kongressen. Ja, det är det. Det där är konstigt. Att de har sån här maktdelningsprincip. Vi har folksuveränitetsprincip. Vi har kungar. De har president. Mm. Som är högst upp i den verkställande delen av maktdelningsprincipen. Ja. Verkställande, lagstiftande, dömande delar. Ja. Du ska hålla koll på varandra så att det inte blir korrumperat. Hur fungerar det i Sverige? För konstitutionsutskottet, ja, prickarna. Ja. Mm. Man kan ju tycka att de flesta borde se ut som röda hund. Va? Och jag ska väl egentligen inte säga något om de fick en prick tatuerad, en stor rackare. Eller lagom, jag tror att det är 1,5 centimeter föreslog Conner, tror jag. Ja, såna här blåa prickar, ja, gamla kåktatueringar i ansiktet. Mm. Varje gång det var något. Och var förbjudna att ta bort de där prickarna sen. Ja, det skulle i alla fall vara ett steg i rätt riktning, men det kanske var lite löjligt beskrivet. Ja, det håller jag med. Faktiskt alltså. Och den här oljemiljardären Lundin, han spelar högt och riskerar livstid alltså. Och ironin där, det är ju det att anklagas alltså för folkrättsbrott efter bolagstid i Sudan.
Och som styrelseordförande i Lundin Oil står Ian Lundin inför rätta med bolagets vd Alex Schneider och anklagas alltså för den här tiden. Och ja, affärsidén var att investera där alla andra tycker att den politiska risken är för stor. Den är en familj i alla fall kopplad nära till Wallenberg. Lustigt nog alltså. Ja. Och på juldagen 21 dog Eva Lundin 88 efter enka efter imperiets grundare Adolf Lundin. Hon drunknade på den lilla västindiska ön Mystik i ett paradis för kungligheter och miljardärer. Ja. Det är ju konstigt. Ja. Faktiskt alltså. Och sen dog då. Ja, en Lundin Lukas alltså. Sonen där. Ja. Det verkar ju jättemärkligt allt det här. Tror man, ska man, kommer det bli så att de klarar sig? Det kan ju bli så att de klarar sig. Men jag vet inte säkert att det är så att det är samma sak som att de klarar sig. De kanske klarar sig under svensk rättvisa. Men det, frågan är om svensk rättvisa är så mycket att luta sig mot. Det är väl en fråga värd att ställa i de här sammanhangen just nu i alla fall. Faktiskt alltså. Och kan det vara muter inblandat i det här? Jag vet inte. Finns det några sådana biståndsorganisationer på plats där, tror jag? Det brukar vara en förutsättning på något vis, alltså de här NGO-organisationerna. Det verkar så faktiskt. Skulle någon kunna tänkas ha kommit på idén att man kan använda de här biståndsorganisationerna för att korrumpera länder för att tjäna ekonomiska vinstmaximeringssyften? Inte? Nej, säger det så. Då är det naturligtvis alltså, ja. Det är klart att det, så kan det gå till alltså. Och ja, mycket speciellt just nu alltså. Ja, fantastiskt. Kan man inte säga om man vill vara lite ironisk. Ja, kalkylerna spricker för den djupa staten och den spricker igen, eller kalkylerna spricker igen, då blir det ännu dyrare att lagra kärnavfall för den svenska staten då. Nya prislappen 220 miljarder kronor, det är ju lite fantastiskt som Martin konstaterar att höjden av fokus för flyttning när man hör talas om kostnaden för att förvara något extremt värdefullt. Ja, tänk om det är så att de här SMR-erna, små modulära reaktorerna, kan drivas på det här restavfallet. Konstigt alltså. Finns det inte rätt mycket energi att tillgå då utan, och så blir ju riskerna med avfallet bra så mycket mindre då i alla fall. Det är också konstigt. Konstigt, jättekonstigt till och med. Och den stora delen av det moderna kriget i det här. Ja, kärnkraften är ju skräckinjagande. Det är ju en del av det här naturligtvis. Ja. Men vad hade egentligen atomvapnet varit utan den mediala uppbackningen för sin egen triumf i skräck? Ja. Det hade inte varit så mycket med det, ingen visste om det, va? Inte särskilt många hade varit rädda för det i alla fall. Det tror jag inte. Jag skulle vara svenskar då, men inga andra i alla fall. Konstigt. Medierna. Informationshanteringen. Ja. BBC Redby. Ja, det där är lite speciellt. Jag undrar om inte det där är på väg in i ett annat skede. Det är jag faktiskt rätt säker på att det är det också. Hur som helst så vill SVT och Yle kunna sända varandras produktion av nyheter på både finska och svenska om
den i ett land av någon anledning ligger nere, skriver bolagens vd Hanna Stjärne och Merja Yla Antila på Dagens Nyheter Debatt. Rysslands krig mot Ukraina har förvärrat säkerhetsläget även i Sverige och Finland. Beredskapen behöver stärkas och dit hör public services förmedling av information, skriver artikelförfattarna. Det kan man säga att det gör, ja. Mm. Men frågan är vilket narrativ de här stöder. Och de stödde det narrativ som bäst beskrev verkligheten och verkade för befolkningens fromma i stort. Då är det en sak. Men om narrativet gäller att gynna globalistiska enskilda vinstmaximeringsintressen, då är saken en helt annan. Helt annan. Ja, det är ju lite märkligt. Men det visar sig nu lyckligtvis, alltså förstår ni, helt utan planering, att det nära samarbete blir möjligt och både SVT och YLE har svensk- och finskspråkiga nyhetsredaktioner samt fördjupade samarbeten inom säkerhet, teknik och produktion. Men det var väl för väl. Finlands sak är ju trots allt vår, även om inte vi råkar vara med i NATO. Men vi har ju ändå avtal med. Mm. Mamma. Ja. Ja, så länge media är stacklade, ja, då spelar det faktiskt ingen som helst roll alls ens. Nej, så är det ju. Så är det ju. Och USA, situationen börjar bli dråplig. Det börjar bli för jävla konstigt, alltså. De har 17 ljudinspelningar. Hunter Biden beskriver affärsvillkor och så vidare. Eller affärsvillkor i sina mutsammanhang. 15 stycken. Och så har man 2 stycken med Joe Biden som beskriver det också. Ja, med sina motparter i det här. Ja, och FBI vill inte kännas vid. Vill inte säga någonting. Konstigt. Verkar lite korrumperat. Mm. Ja, som sagt, det där är ju märkligt, alltså. Och han röker crack på film och kör bil rätt olämpligt också samtidigt. Mm. Lite fort kanske. Ja. Möten med nattfjärilar. Ja. Tänk att inte underrättelsetjänsterna sa något. Var inte det konstigt? Det var inte risk att... Men om det nu var kinesiska nattfjärilar eller någon annan sorts nattfjärilar, borde inte underrättelsetjänsterna reagera? Liksom inte det, kändes inte det lite sådär avigt det här med att... ja... Vicepresidentens son. Men han kanske hade... Någonstans... Kanske han hade något hus. Och vi, han kanske hyrde något rum någonstans med pappa och firman och sånt där, va? Mm. Han brukar gänga de här. Kanske det, kanske, ja. Jag vet inte. Det förekommer ju liksom rykten om att det är på det viset. Det gör det ju. Ja. Kan det vara sant dessutom? Rent utav. Ja, jag vet inte. Nej, det vet jag inte. Ja, om det här är riggat alltihopa. Teatern är iscensatt. Den djupa staten existerar. Det finns krafter som motverkar den djupa staten. Som koordinerar sina insatser i tid och rum. Ja, då ser det ju mörkt ut, alltså. Vad ska svenska medier säga? Om det är så. Vem ska tro på dem sen? Ska de behöva svara på frågan varför gjorde ni så här? Ni måste ju rimligtvis ha förstått, vetat. Ja, eller inte. Men ni hade ju på tv där den här... Kent Hjärne heter han inte, Kent Värne. Allt är en konspiration. Ja.
TV, ja. Rikskanal, ja. Ja, tiotusentals människor, ja. Ja, jo, det är det säkert, men långt ifrån någon privat person, utan högsta grad offentlig person. Ja, tack, ja. Det bad jag inte om, men ändå. Men han måste väl kanske veta att de här familjerna där, det var inte Soros som bestämde det här, alltså. Nej, det var någon familj som bestämde över Soros. Just, ja. Lundin-familjen, ja. Bidrag till Hillary Clinton Foundation. Ericsson. Haiti. Talpengar till Bill Clinton. Sanktioner. Det finns ett företag som kallas Ericsson, så Donald Trump, som kanske kände till det här. Det vet man ju aldrig riktigt hur det är med den saken. Ja, stackars Hunter. Ja, det där är speciellt nu. Rysk politiker hävdar alltså idag att 700 000 barn är förda till Ryssland från konfliktområden i Ukraina. Och Grigori Karashin heter han som leder den internationella kommittén i det ryska överhuset Federationsråden. De senaste åren har 700 000 barn funnit en fristad hos oss på flykt undan bombningar och beskjutningar i konfliktområdena i Ukraina, skriver han på Telegram. Ukraina bestrider de ryska påståendena om att barnen flyttas för sitt eget bästa. Kiev anklagar istället Ryssland för att olagligt avlägsna minderåriga från sina hem. Barnhandel, ja. Haiti, konfliktzoner, Sudan, flyttar de några familjer där? Kom det bort några barn där? Är det standardförförande som modus operandi där kanske möjligen i de här sammanhangen? Kan det vara så? Ja, det är lite otrevligt det där. Den fjärde har väl en liten filmsnuttpremiär fick jag höra. Nej, det hörde jag för miljoner år sedan. Men ändå, alltså. Det där avlägsna minderåriga barn från sina hem. I Sverige har vi de här fina barnhemmen. Ja. En lång tradition. Barnhemsbarnen. Redan då. Ja, innan dess fanns det ju inte medial täckning på det annat sätt. Så det börjar ju ganska tidigt där med de där 50-talet där. Ja. Ja, de här stugbönderna där som uppe i obygden där. Gick det väl till som det gick till, kan man tänka sig. Netflix börjar sända Mobergs Utvandrarna och nybyggarna nästa vecka. Ja. Han var med i pelaråren med Moberg. Den där rid i natt, jag budkavlen går. Ja. Vi har en sån bild av Johanna. Faktiskt, den hänger där uppe. Det ser inte ni. Det är speciellt. Undrar varför vi... De här bilderna hela tiden är så där liksom. Ja, det kanske är lite eftermäle. Vem vet vilket avtryck det här kommer att göra. Så är det. Men måste man också tänka på det här med sköna dollarn, kyskis bälte, höll jag på att säga, men då tänker jag på Roosevelt då. Men jag tänkte inte på Franklin Delano Roosevelt. Nej, det gjorde jag inte. Jag tänkte på Eleanor Roosevelt. Det här med idéer, visioner, tankar kring det. Och kanske händelser på en lite lägre nivå. Kanske på en ännu lite lägre nivå. Fastna i det här med individerna. Och kanske strunta helt i den strategiska analysen bakom motivbilden. Möjligen alltså.
Ja, konstigt. De vill hålla befolkningen på det här låga planet, på individplanet, att det är bättre. Alltså den här polariseringen är fantastiskt bra på det sättet. Det är ju det alltså. Och man undrar ju ibland faktiskt, om inte man är utsatt, eller jag är utsatt i alla fall, jag undrar det ibland. Vilket är en jävla retorisk fråga då. Därför att det undrar jag faktiskt inte. Jag tror, det tror fan det, att de mäter tåligheten i det där. När blir man förbannad liksom? När pallar man inte hålla på med de här korkade persondiskussionerna längre? Nej. Man kan liksom se hur tydligt som helst att ur ett generellt perspektiv att så här måste tågordningen se ut. Va? Utifrån händelserna så måste följande intressen ha verkat. I akt och mening med ett givet syfte. Mm. De satt inte bara slappt med munnen hängande. Vänta. Nej, så var det inte. Varför håller jag på att säga jag vet inte hela tiden? Gillar jag det där med jag vet inte? Nej, det gör jag inte det faktiskt. Jag gillar att ta reda på saker faktiskt. Även om det inte verkar så. Mm. Och framförallt så gillar jag när andra tar reda på saker. Och jag ser hur det för mycket framåt. Samförståndet mellan människor växer på grund av att människor engagerar sig själva i att söka och ta reda på olika grunder och förutsättningar till olika narrativ. Mm. Det kan vara bra att fundera lite på nu, känns det som. Det verkar vara såna tider då. Och tyvärr i de här sammanhangen för de här oligarkerna så var det en liten missräkning för AstraZeneca. Och 110 miljarder gick upp i rök alltså. Det var ju tråkigt. Mm. Jag tänker att det blir så här alltså. Oturen. Turen är ju som alla vet när omständighet kommer till förberedelse. Men den här oturen att de har så dålig planering. Att de inte har lyckats förutse. Att de inte har lyckats med förberedelserna. Mm. Det är ju konstigt. Det är slumpen, det är slumpen, det är slumpen. Ja. Pilutta kan man säga då verkligen. Ja, det är sant alltså. Och som alltid då, de här halva eller 95% beskrivningen som man brukar säga då. Det är de där 5% som brukar gnälla på att Andreas Cervenka aldrig har med, inte hade nu heller. Det är bra med det alltså. Han får säga lite till bara, men ja. Men det är som sagt, han vet att det finns ett tillväxtkrav på grund av att räntekostnaden. Nu har man framme där att räntekostnaden inte skapas, men det här med ja, de här AI-filmerna som gör då liksom den större delen av pengarna går till, det var väl inte riktigt så. Det var när varje ny enhet valuta till större del går åt till att finansiera räntekostnader. Annan valutas räntekostnader. Mm. När existensen av pengarna i sig själva innebär en större finansiell belastning en produktiv nytta. Mm. Men det där är ju liksom ja. Och som sagt, det ska göras tydligt. Det här är ett folkbildningsprojekt och då blir ju vi lite ja, vad ska vi säga? Inte kusinen från landet blir vi ju inte, utan blir någonting annat, någonting udda, någonting farligt, obehagligt, obekvämt. Folk vill ha sina invanda föreställningar som ledstjärna och mall för sina egna tankar. Det är inte bara så släppa då för folk som har gått i det träsket hela sina liv. De ullstrumporna kanske. Mm. Mm, hur var det där med Mobergstiden där? Utvandrarna och nybyggarna. Mm. 1800-talet. Hur såg penningpolitiken ut?
Hur såg den ut innan? Hur såg ingångsvärdena ut från, låt säga, som av en slump? Ja, vi kan säga 1809. Av någon konstig anledning väljer jag det. Inte minst med avseende på kanske på det amerikanska statsskicket. Kanske det. Ja, jag undrar vad det ska bli av allt det här. Eller också gör jag ju inte det. Eller också undrar jag inte det så mycket. Man kan säga så här att jag faktiskt har allt svårare för varje dag som går att se. Ja, hur det inte ska bli. Det kan snart bara bli på ett enda sätt nu. Ja. Det är ju märkligt. Det är märkligt det där alltså. Och ja. Aftonbladet går ut med att Sverige har blivit en hökarnas högborg. Har gått från att vara fredens försvarare till det mest krigshetsande landet i Europa. Ja. Sweden has become a stronghold of hawks, has gone from being the defender of peace to the most warmongering country in Europe. Jaha, i Aftonbladet, inte det konstigt? Men hur var det då? Hökarnas högborg, ja, ja. Hur var det förut då? Ja. Det är ju konstigt. Var det så då som man säger? Var vi liksom ja, fredens försvarare? Såg omvärlden på saken som det? Var det gällande förutsättningar att det verkligen var så? Ja. De hade glömt bort stormaktstiden för sig. Det kan de ju ha gjort. Det behöver inte vara i minnet på befolkningen. Om de ändå hamnade under stormakten som gick under jorden bara, så var väl det ganska viktigt att se till att det här måste vi stöpa om, annars kommer de kunna nosa reda på var skiten började någonstans. Vad säger polackerna? Ah, den svenska syndafloden. Mm-hmm. Freden i Västfalen 1648. Nationalstaten. National betyder inte det folkstam egentligen och sådär på något vis. Det är ett stambegrepp alltså. Stat. Blod och jord, ja. Undrar vad som ska vara den bärande delen av en konstitution, en konstitutionell grund. Ja. Det måste nog vara. Landytan måste nog ses som mer beständig än människan trots allt alltså. Ja. Men man måste försöka väva samman. Jag tror den amerikanska konstitutionen tagit fasta på det. De har faktiskt en, ja, fan, bärar i den enda, som säger, ett ansvar hos någon part. Som dessutom har en överbefälhavare som är högst upp i den verkställande delen. Den exekutiva delen alltså. Ja, exekutivordrar kan en sån göra, skriva. Just ja. Det är konstigt, det svenska skolväsendet har aldrig tyckt det var särskilt viktigt av någon anledning. Det har till och med gått så långt som nationella säkerhetsrådgivare från USA kommit till Sverige och säger att den internationella ordningen beror på konstiga saker. Det handlar om svenska, om det svenska rättssystemet, ja just det. Robert O'Brien där. Kanske någon har planerat. Och man ska motverka det här, om vi säger bara leker med tanken. Vi går inte tillbaka till rökstenen och det där. Vi stannar lite grann där vid stormaktstiden och sådär. Men man måste väl ändå ha någon form av planering som så att säga undandrar grunderna för förekomsten av det här vi sitter i eller står inför, vilket man nu vill. Ja. Om man vill skapa en varaktigt hållbar förändring för utvecklingen av samhället. Ja. Ja, det där är ju mycket, mycket märkligt alltihopa alltså.
Ja, faktiskt. Och ja, jag vet inte. Var femte överskuldsatt har försökt ha självmord, oroväckande siffror. Det kan man väl säga är lite deprimerande. Men om pengarna är det viktigaste i tillvaron för människor, är det förvånande då? Jag vet inte om filosofisk materialism på något vis är mer primitivt känslomässigt betingat än högre andliga värden, själsliga värden. Utveckling av moral och karaktär. Ökad självförståelse noga räknat alltså. Det är ju så banalt så man undrar ju egentligen vad är det som gör att det inte tränger igenom. Ja. Det kan man ju verkligen undra. Det kan man verkligen undra. För det är inte så att det här är någonting som alltså människor i gemen inte klarar av att förstå. Om de bara sätter sig, saktar in lite grann och sätter sig ner och tänker efter. Ja. Och det här är ju liksom märkligt, märkligt. Vi kan se det från 30-talets ekonomiska krasch till 2008 års krasch, till stormen Gudrun, till Koviotin, elkrisen. Att förtroendet övergått i en sekteristisk, fanatisk kult, att individer ser sig själva som någonting utan livsvärde, ja, och utan då sin plånbok, alltså det är bara allting, alltså. Och det är bara bildning som kan råda bot på den här skiten. Det är ju det. Det är ju det. Ja. Gäldstugan alltså. Ja. Då var det inte kanske lika hög självmordsbenägenhet, det vet inte jag, men ja. Som sagt, mycket speciellt är det nu faktiskt. Israel, ja. Där den demokratiskt valda församlingen aldrig har bestämt någonting. Där den djupa staten alltid har bestämt i alla fall. Ja, man kanske inte har fått välja någon annan än representanter för den djupa staten. Som i Sverige kanske. Ja. Det här med självmord och så vidare. Har inte IMF och BIS någon klassning för det där? Jag tror det. Ja. Den som är satt i skuld är inte fri, så Göran Persson. Kände han till något om de här grejerna? Det är lärarna gjort, ja. Men han sa inte så mycket om det kanske. Ja, den djupa staten verkar ha det lite sekt helt enkelt. Ja, faktiskt. Och Ukraina, hur går det för Ukraina egentligen? Går det bra? Hur går det med den här motoffensiven? Ska man tro på Douglas MacGregor där? Ja. Han är ju överste, ja. Men han är väldigt generell, alltså det måste man säga. Han är väldigt skicklig generellt, alltså. Han är väldigt generellt skicklig. Han har vidare perspektiven. Många andra. Kanske inte konkurrensen är så hård. Av någon anledning. Kanske det finns en anledning till att det finns 100 Douglas MacGregor. Kanske inte passar sig riktigt. Det kanske inte passar den djupa staten. Resonemangsmässigt. De logiska resonemanget i saklig grund går liksom inte hem. Det är ju konstigt. Att ingen har sagt något. Jag vet inte. Tobias Billström. För det har ju med Ukraina att göra. Det måste man ju säga. Ja, vi hade ju gått från fredsduver till hökar.
bilden av Sverige kan förändras. Efter den senaste tiden koranbränningar, upplopp och svåra NATO-läge kämpar utrikesminister Tobias Billström, Moderaterna, med att rädda Sveriges rykte, rapporterar Sydsvenskan. Om porträtteringen av Sverige som islamofobiskt skulle fortsätta, då kan i förlängningen bilda Sverige i omvärlden komma att förändra, säger han. Bara i år har protester brutit ut i Turkiet, Pakistan, Indonesien, Irak och Afghanistan som till en följd av koranbränningarna. EU-kommissionen har kritiserat Rasmus Paludans aktioner, men även svenska myndigheters oförmåga att stoppa honom. Tobias Billström säger att det är svårt att avgöra vilka konsekvenser det kommer att få för Sveriges NATO-ansökan, men att det är viktigt att regeringen står upp för yttrandefriheten i Sverige. Mm. Ja, det är ju viktigt det där, så man kan åsiktsregistrera dem. 2006 tycks vara ett mörkt år. Det var i alla fall två stycken konstiga fall alltså i EU-domstolar. Det var något med vattenskotrar och rörelsedirektiv där som sket sig på något vis. Alltså. Det var det ju. Och sen var det där med åsiktsregistreringen också. Det finns två sådana här som hänger som man liksom inte har, jag vet inte. Borde man kunna ta bort den här vattenskoterförordningen om den inte ska följas då? Men nu har ju både då det här kustbevakningen och polisen också. Och kanske inte minst då åklagarmyndigheten bestämt man ska driva ingenting. Men vad har man lagen kvar för? Det ser ut som man har hängt den i luften helt enkelt. Lite konstigt. Samma sak faktiskt med den här åsiktsrace. Man väntar på någonting som till exempel en utredning av FOI kanske. Om rutten demokrati. Jaha. Kan det vara så? Kanske det ligger i tiden. Jag vet inte. Jag vet inte om det har med någonting att göra det här ens. Det kan ju ha det. Jag har ju en känsla att det gör det, alltså, det ska jag säga. Ja, lite grann i alla fall. Inte kanske så jävla lite heller när jag tänker efter. Ja, men ni måste tänka efter då för att se det, tror jag. Ta mig inte på orden bara i det här. Nej, fundera lite. Faktiskt alltså. Nu tänkte Billström till ordentligt alltså. Och Wallenbergs kurs, raket av stor USA-order. Ja, det kan man ju säga när klimatkontrollbolaget Munters som mottagit en order värde av cirka 88 miljoner dollar och ungefär 95 miljoner kronor. Det där är ju lacho. Man har mycket sådana här beställningar i Ryssland också som man har tvingat ta på sig. Jag såg att det var någon som slutade på Ericsson, eller cirkusen lämna stan, skrev han i alla fall. Framför Ericssons logga. Verkar inte överdrivet rädd för påföljderna. Jag vet inte vad han menar. Jag kan ju tänka mig. Han kanske känner den där vanliga soldaten eller någon vd för något transportföretag till havs kanske, kan man kalla det för. Med anspelningar på miljö. Kanske det, kanske. Kanske känner någon på Red Bee kanske. Man kan ju ha sådana där grejer. Tänk om de här människorna känner varann. Det kan ju vara så. Alltså. Det skulle ju räcka att de bara förnimde en, eller fick en förnimmelse om en liten anstrykning av en stilla tanke, så skulle det kunna bli katastrof. Alltså för, ja, kanske främst för den som håller sig med need to know basis överallt för att kunna verka utan att synas. Då skulle sådana där möjliga genombrott vara rent åt helvete katastrofala. De här som motverkar den djupa staten. Har de letat efter sådana möjliga kombinationer, tror?
skulle man kunna liksom tänka sig att jag tror vi gör på det mest effektiva sättet. Att det kanske verkar vägledande framför att vi gör något bara vad som helst och så ser vi vad som händer. Det kan ju vara det ena eller det andra, det kan jag ju hålla med om. Alltså, men ja, ibland måste man ändå vara lite så att säga, ärlig mot sig själv, vilket är det mer rimliga och vilket är det mindre rimliga kanske. Ja, så här, det är ju så konstigt allt sånt där, så man blir alldeles förvirrad alltså. Mm. Eller också blir man ju inte förvirrad. Det är konstigt alltså. Man skulle kunna säga att man behöver ju inte vara dum i huvudet bara för man har varit dörrvakt alltså. Det verkar inte alls vara fallet. Det tycker jag snarare är tvärtom alltså. Ja. Och det är ju surt värre. Och vad beror det på för den djupa staten då? Jo, det beror just på det där alltså. Det är infiltrerat. Något så ända in i helvete. Och vet ni vad? Man har inte ens talat om det för den djupa staten. Nej. Det har man inte gjort, nej. Så dumt. Ja, faktiskt alltså. Och Donald Trump, han är ju numera på en, så ska vi kalla det för, mera öppen bog. Så att säga, eller seglar öppen vind skulle man nästan till och med kunna säga. Han seglar undan vind nu alltså. Och allt sedan den 3 november 2020 då den djupa staten störtade den lagligt valde presidenten. Och regeringen aktiverades militären och tog kontrollen alltså. Och det är Donald Trump som är då den krigstida presidenten. Och eftersom det är militären som styr det här så befinner sig USA i krig. Och var lämnar det Sverige? Och kanske framförallt, var lämnar det svenska medier som inte kan räkna ut det? Mm. Ser det ut som att, givet då att det här har någon bäring på verkligheten då, det kanske det inte har. Men hypotetiskt då, att det har bäring på verkligheten, vad lämnar det egentligen? Det svenska mediala kollektivet. Vad är deras uppgift nu? Det tycks ju vara att framställa sig själv som nians jävla idioter. Kan det vara så rent utav? Kan det behövas för att folk ska förstå att de är grundlurade, att de har blivit lurade hela livet? Ja. För det måste väl ändå säga så här, i informationshandelen så brukar vi ju säga att det är liksom till exempel lite utbildning, skolväsendet och så vidare. Och sen har vi, ja, medierna då, litteraturen, språkvården. Ja. Ja, det här är förargligt alltså, det är ju mycket förargligt. Så allt vi ser är en show och det är dags för människorna att så att säga höja sitt medvetande och inse att man faktiskt måste kämpa för frihet. Man kan inte hela tiden strunta i sin omvärld och ändå tro att friheten består, att andra kommer att kämpa för deras skull. Alltså, det går inte. Är man inte beredd att kämpa själv, ja, då lär det bli som det blir också. Och det tror jag man ska komma ihåg i det här läget. Och där är stolen som låter i alla fall. Ja, Trump hade kunnat aktivera militären och så att säga kört det här beskådis-caset och arresterat alla som begått förräderi och städat upp i USA. Rent hypotetiskt skulle han kunna ha gjort det. Alltså. Och en sån åtgärd, det skulle se ut som en militärkupp rakt av. Alltså, det finns ingen opinionsbildningsmässigt hållbart i ett sånt beteende. Har man opinionen med sig så har man den med sig och kan göra vad man vill. Har man den inte med sig så kan man inte göra någonting. Alltså. Han hade åkt ut, de hade kunnat uppvigla mot honom hur lätt som helst i det caset. Mm. Och försökte han trycka ner med våld hade det bara blivit värre för honom själv. Det går inte. Det måste komma inifrån, nerifrån. Mm. Men nu är det utsträckt så långt det bara går. Nästan i alla fall, lite till går det. Det går, ja, någon månad till. Mm. Det gör det. Om det behöver vara så länge. Det är däremot någonting som också ska hållas högt nu. Alltså. Minns vad han sa en gång. Han sa så här. Han tänkte återinföra överraskningsmomentet i de militära doktrinerna. Mm.
Det har blivit så skevt alltså, alltihop. Konstigt. Ja. Till och med fästingarna är farliga. Nu för tiden. Mm, igen. Nu är de mikroskopiskt små och knappt att se. Om man tar såna här gamla böcker så här. Här tror jag. 1978 står det här nere. Det här är ett skyddsreglement för Försvarsmakten. Det handlar om till exempel biologisk krigföring. Mm. Man använder fästingar till det. Men det var ju då alltså. Nu när man kan genmanipulera och ha så mycket som helst, då gör man inte det längre. Men det kunde man kanske redan då, men man talar inte om det. Man vet ju inte, vad tror ni själva? Ja, man har ingen aning. Man kan inte ens spekulera i det. Det är svårt, för svårt helt enkelt. Ja. Ja. Och det här med att ta in militären, det är att allmänheten skulle inte lära sig någonting. Alltså, det går inte. Och man måste kämpa för den. Man måste lära sig någonting. Det är därför det här är ett folkbildningsprojekt. Mm. Är det inte konstigt att det är bara... Ja, det är väl vi då. Den här lilla konstiga entiteten på den här planeten. Ja. Som inte är knappt någon entitet heller. Det är liksom ett flytande medvetet medvetande. Ja, det är en dynamik i det alltså. Mm. Ja, och om man får då friheten på silverbricka skulle man inte uppskatta den. Utan bara tagit den för given alltså. Och ja, hur ska man egentligen nå sin frihet? Ja, och om det här sitter i de mentala bojorna så vet inte jag riktigt om det kan vara på så väldigt, väldigt många olika sätt. Nej. Kanske det var så att man måste visa befolkningen systemet så att människor förstår systemets inneboende natur och karaktär. Mm. Kanske de här grindvakterna och så vidare fyller en uppgift precis som Gollum i sagan. Mm. De gör ju det. De behövs liksom för att själva storylinen ska bli bärande. Eller mer bärande i vart fall. Mm. Ja. Det där är... Som sagt, och jag brukar ju säga att det är aldrig möjligt för en individ att få det här förklarat. Eller för en individ att förklara det här för varje annan individ. Det går inte. Det här måste spridas organiskt alltså. Det här måste bli på det viset att det blir upplysning till ledning. Vidare upplysning och ledning. Och det kan inte vara på något annat vis. Faktiskt. Ja, det är mycket som händer faktiskt. Och under tiden som människor kämpar för friheten så händer det mycket saker bakom kulisserna då. Och man har en närmast obeskrivlig kontroll på det här såklart när Tobias Billström är tvungen att gå ut. Nu är det hysteriskt varmt där kan jag säga. När Tobias Billström är tvungen att gå ut och säga som han gör alltså. Sveriges anseende i omvärlden kommer förändras. Ja. Ja, vi får väl hoppas då att när anseendet i omvärlden, eller hos omvärlden, för den svenska befolkningen förändras. Att den svenska befolkningen har tagit sitt ansvar och utvecklar sig själva. Och man kan koppla tillbaka lite grann till det här NMR och svenskarnas partigrejerna och sådär. Och man är ju inte sådär... Eller om vi kan ta han Herman Kasselstrand... Nej, Gunnar heter han. Gunnar Hasselstrand. Kasselstrand heter han dessutom. Så. Om vi tar honom som exempel då, så tycker han då i stort att... Ja, men att Investor är en bra grej, mycket bra grej för Sverige och så vidare så här. Mm. Ja, men om nu omvärlden värderar om det här och tycker att liksom Sverige det är liksom
Ja, jag vet inte vad liksom. Det värsta skithålet på hela jorden alltså. Ja. Ett svart hål, säger kineserna. Ja, det kan man ju säga. Och man vill vara lite sådär filosofisk. Mm. Ja. Men hur den här patriotismen då, och sen stödja den exploaterande globalismen som skapar migrationsrörelserna. Förstår ni att man blir liksom lite sådär matt när NMR står och skriker krossa homolobbyn och liksom inte har fattat det där en kuliss? Jag menar, vad det är liksom klackmentalitet liksom. Det är inte imponerande, nej, det är det inte. Inte det minsta. Nej. Och vem fan är det som underblåser något så jävla imbecilt? Ja, förmodligen den som vinner på det, för man får ju vara rätt trög om man tror att det är någon så att säga, långsiktig hållbarhet i det där resonemanget. Jag menar, förr i sidan står det ändå stopp då i Sudan till exempel. Ja. Det går inte att hålla på så där med barnhandel, exploatera naturresurser, lägga rabarber på all viktig infrastruktur. Det går inte. Inte hur länge som helst. Och när det väl sker, ja. Vad kommer de uppfatta? Är det bara de där människorna? Är det kanske så att de svenska medborgarna i det landet långt borta som knappt vet var det ligger? Kommer de bedömas ha någonting med saken att göra? Jag tror det. Jag tror faktiskt det finns en risk för det. Jag tror inte det är jättekul att vara ute och turista längre då. För svensken gör ju så här. Varför åker svensken utomlands egentligen för? Solna man, säger en del då. Mm, fine liksom. Men hur roligt är det efter några år? Ja. Mm. Billigt. Det bästa som svensken vet. Billigt. Ja. Jag tänker hur det kan bli, hörni. Man kan nästan säga så här, det är som att det är av naturen givet att svensken ska bli betraktad precis tvärt emot gentemot tidigare. Det verkar vara som det jämnar ut sig här nu. Konstigt. Det är väl märkligt. Kan det vara någonting viktigt i framtiden, framgent så här, och kanske kunna hävda att man faktiskt har gjort vad man har kunnat för att komma till rätta med de här jävla avarterna till befolkningsmässigt beteende. Och jag säger inte att man ska med nödvändigtvis ha massa filmer när man står och skränar på Sergels torg och sådana här grejer. Alltså, eller varva runt landet 100 gånger för att... inte så. Alltså, man måste ändå kunna visa någonstans att man har gjort ett ställningstagande. I akt och mening. Att inte exploatera omvärlden. Ja. Så. Ja. Det är speciellt alltså. Ja. Militären har kontroll i USA och den djupa staten har förlorat. Vad det lämnar det svenska etablissemanget politiskt och ekonomiskt. Jag tror det börjar klarna nu för fler. Jag tror det börjar klarna för fler faktiskt. Ja. Och den här tillställningen eller showen då är till för personer som ännu inte har vaknat upp då, stigit upp till den högre dimensionen. Nej, men vakna, men alltså, ja, ni vet. Ja, personer i familjen, vänner, ja, alla som inte har sett vad som pågår alltså. Och det är de här personerna som ska bli arga nu och de ska se till och vi måste faktiskt göra det. De kan inte tillåta att det är så här längre. Nej. Ja,
att försöka tvinga på folk saker så här och minska människors frihet. Mm. Begränsa hela tiden. Ja, viljan till frihet kanske. Friheten är det viktigaste vi har alltså. Mm. Handlingsfriheten. Har vi ingen handlingsfrihet så har vi ingen val. Nej. Som sagt, mycket är i rörelse. Och vi vet att den djupa staten försöker då på något fan löjligt sätt. Men egentligen så är det ju inte så att de försöker. De gör ett till synes försöker göra i alla fall. Starta tredje världskrig där. Och ja, folk måste alltså upp på tå. Folk måste engageras känslomässigt. Är det så att de kan skita i det utan någon som helst förändring, upplevd förändring i alla fall. Upplevt kommande förändring kanske jag ska säga till och med. Ja, då kommer de att skita i det också. Det går inte. Den amerikanska befolkningen kommer aldrig acceptera ryska robotar som flyger över amerikanskt luftrum och territorium. Sen om de inte skickar med, ner någonting eller bär med sig någonting, eller det spelar ingen roll. Det kommer aldrig, aldrig någonsin accepteras. De har alltid haft krig någon annanstans. Mm. Och aldrig hemma i princip. Sen början då. Mm. Frihetskriget 1776. Donald Trump utlovade ju ett års jubileum med början 2025. Och jubileumsåret är alltså 2026. Då är USA 250 år gammalt. Alltså. Mm. Väldigt mycket saker han. Alltså antingen är ju han en sån jävla skam. Alltså så det liknar ju ingenting. Alltså. Eller också är det här faktiskt planerat. Jag undrar vilket det är alltså. Ja, därför kanske det är känsligt att så att säga göra sådana offentliga ställningstaganden från ja, till exempel tre figurer på en bild med en glob och ja, där Donald Trump är en fjärde figuren alltså. Det är ju känsligt för det blir ju liksom rätt så definitivt att det här faktiskt är planerat, det är koordinerat och ja. Och Billström säger att Sverige kommer, det verkar som ett svart hål. Så Kina, ett fåtal svenskar som på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenhet. Ja, det där är jävligt konstigt alltså. Han, det går ihop liksom. Men det är ingen som har tänkt, jag tror inte det. Ja. Och ju närmare vi kommer presidentvalet 2024 så kommer den djupa staten alltså att släppa ut allt vad de har av våldsamma upproriska individer som där som var på svenskarnas partis. Mm, demo där. Mm, på Gustav. Och tänk att de fick sån konstig plats. Alltså, så fin liksom. Oh. Mm. Vi har haft värsta problemen att boka föreläsningssalar här, genom åren. Ja, ja. Men man har ingen aning om sådana saker. Nej. Ja. Och man måste alltså ha klart för sig då att göra det här optiskt nog. Så folk får en idé om att den djupa staten på lång sikt alltså ute efter ja, människors hem och affärsrörelser och barnen och i princip alla släktingar som på ett eller annat sätt ska ställa upp för det här kriget och ja, ett fullständigt orättfärdigt krig som bara leder till att mänskligheten blir slavar. Mm. Men som sagt, det här är ju också en retorik som måste föras på en nivå där den så att säga landar. Och det är förmodligen kanske ingen stor idé att dra varken skuldmättnaden eller geopolitiska strategier med det här gänget som står och skriker krossa homolobbyn. Det verkar liksom helt sådär alltså. Det verkar lite dumt bara. Slöseri med tid kanske. Ja, jag tror det.
Och vi måste väl i någon mån också kanske tacka för oss på de arenorna i lite större utsträckning och så att säga låta andra ta vid. Och kanske inte bli kvar just i de här mera banala betraktelserna. För det är ju så att säga marschen framåt som är ledande så att säga. De kommer ju fatta det lilla och sen kommer de anamma det lilla och sen kommer de fatta det lite större och sen kommer de att anamma det lite större och så vidare det här då. Och det är det som är så att säga gör att den här medvetandetillväxten blir exponentiell och den går inte bara på bredden, den går även på höjden och djupet då. Lite så. Och det här är ju liksom viktigt att tänka på nu. Och ja, det här med de här NGO-historierna, de är ju lite speciellt alltså. Ja. Och under valet 2020 så använde man alltså den här pandemin som medel för att fuska till sig valet. Man ville använda poströster och såna här grejer i USA då på ett helt annat sätt och till en helt annan omfattning. Och ja. Och för valet 2024 kommer man använda det för att störa motståndaren Donald Trump med alla upptänkliga medel. Och man ser hur man bullar upp för det. Men som sagt, överraskningsmomentet måste ju komma som en överraskning också. Ja, så är det ju. Och att man ska lyckas hålla i det här hela vägen, det verkar svårt alltså. Och Joe Bidens situation blir bara mer och mer ohållbar och är nu liksom ja, bortom patetiskt ohållbar alltså. Sådär, så det verkar jättekonstigt alltså. Och en annan detalj som man kanske inte från etablissemangets sida vill kännas vid sådär jättegärna. Det är ju den här själva principen då bakom det här med krig då. En krigsförklaring alltså. Och det är väl så va, så vitt det är känt alltså. Så har kongressen någon roll i det där när det gäller att ställa den amerikanska reguljära militären på krigsfot? Det kan man inte bara göra hur som helst kanske. Om det inte gäller till exempel brott mot konstitutionens förskrivningar om befolkningen eller konstitution. Till exempel så alltså. Men annars brukar man ju ha dem, till exempel, man tänker här, efter Pearl Harbor där. Då var det väl uppenbarligen någonting konstigt med det där. Var det inte det? Ja, jag tror det. Det var något skumt där alltså. Kan man bara, Zelensky han gjorde så här nu, han sa så här för några dagar sedan, så här, vi är i krig och då kan vi inte ha val, säger han och ställde in valet. Han som är demokrat, vi försvarar ju honom som demokratins förkämpe. Han ställer bara in valen och fängslar oppositionen, förvisso men skitsamma liksom. Och nu säger han att de är i krig, så kan vi inte ha val, men har han förklarat någon krig? Vad är krigsförklaringen? Och vem är, vad är den här motparten och vilka det är? Vad är det för någonting egentligen exakt? Och vilka är vi i den meningen? Vilka är det som han förklarar krig? Och vad grundar sig den här handlingen på? Är det här verkligen helt utrett? Jag vet ju om man tittar på de här war manuals, till exempel amerikanska där och nya svenska och sådär. Det verkar ju i alla fall... Ja, man har försökt vara rigorös i alla fall, det måste man ju säga. Och sen har man ju naturligtvis gjort det här med ett syfte som blir mer eller mindre uppenbart ju mer man tittar på det där. Så är det. Absolut. Men ändå. Zelensky här som, han kan inte ha val. Inget val blev flyttat under det första eller andra världskriget. Ja. Och jag och Hunter har ju liksom, ja, jättekonstigt alltså. Och man säger att de här mejlen som skickades inte är äkta. Ja.
Ja, det är synd att man kanske har det dokumenterat att de är äkta då. Och ja, det hjälper inte helt enkelt. Mm. Och det är jättekonstigt helt enkelt faktiskt, ja. Och ja, den här åklagaren då, David Weiss. Mm. Och de här caserna håller på med Hunter Biden där, ja. Det där verkar jättemärkligt. Han verkar ju ljuga hej vad det går. Ja. Jättekonstigt. Så. Det verkar som att det går ut på att exponera någonting där också. Kanske det är att exponera att det här amerikanska rättssystemet är någonting det handlar om också. Tror ni det? Det tror jag faktiskt. Ja. Och vi ska vänta oss att Barack Obama och andra kommer påstå att de inte visste alls det här om att Bidens var kriminella. Men det finns ju dokumenterat alltså. Och ja, Robert Kennedy Jr. han kommer inte att bli nominerad av DNC. Alltså, nej, det finns inte på en karta ens alltså. Men Michael Obama kanske det är. Hur fan påverkas egentligen den här Pride? Eller som Öberg-gängen skulle säga. Homolobbyn. Hur fan går det för dem då om det kommer fram att presidentparet var lite gayigt liksom? Och hur går det med hela formalian rent juridiskt sett? För vad som har varit då? Stämmer allt det här verkligen? Ja. Oh. Löften inför Gud och närvarande församling. Jag vet inte. Verkar inte det lite konstigt om man har sagt och så? Tar du denna kvinna? Jag kanske uppfattar som man kanske uppfattar som kvinna. Det vet ju inte jag, det är väl så naturligtvis. Så det får man väl se. Men frågan är hur man, det rent opinionsbildningsmässigt får för effekter alltså. Kan det bli riktigt bra? Man skulle kunna säga att det skulle vara en grej, bra grej att spara så att det är ganska sent på slutet. Man skulle kunna säga att det skulle kunna tänka sig att de mer konservativa demokraterna, alltså ungefär som gammaldags sossar eller sådär, kanske inte skulle vara sådär överdrivet förtjusta i själva uppenbarelsen. Och kanske inte just det faktum att det var liksom, men varför dolde man det i så fall då? Verkar inte det lite fräckt? Varför har man liksom inte sagt som det är? Om det är så alltså. Det verkar ju bara korkad strategisk metod liksom. Ja. Jättekonstigt. Det tycker jag verkar, ja, speciellt alltså. Ja. Faktiskt. Och George Soros går som sagt lite risigt nu. Man har minskat personalen med 40% alltså. Efter att George son Alexander har tagit över. Och anledningen till att det skärs ner från 500 anställda till 300 är att det börjar bli brist på pengar i organisationen. Ja, kongressen och republikanerna har makten och beviljar inte pengar hur som helst längre. Det gör att det pengaflöde demokraterna alltid sett till tidigare och som bland annat George Soros bolag har levt av är strypt alltså. Mm. Och det här kommer alltså gälla för andra NGO-organisationer, WHOF och så vidare. Så här. Och hur går det då med de här muterna som UNHCR och UNICEF och SIDA och Röda Korset och de här håller på. Men hur går det då? Oh. Var det inte forskare häromdagen? Jo, det var det. Jag tror vi hinner dit ner i alla fall. Kanske i alla fall hinner vi dit. Mm. Faktiskt, som tyckte att det här med, det handlade om biståndsforskning. Ja? Oh. 606 stycken. Lustigt, det fanns ett fel där. Ja, fel 666 som man faktiskt ska söka på. Mm, som sagt alltså. Ja. Och
I sitt tal i Pickens i South Carolina sa Donald Trump att han ska återinföra Title 42 och se till att alla barn kommer bort från barnsex trafficking och återvända hem till sina familjer. Mm. Ja, och i Frankrike ökar oroligheterna. Mm. Och ja, Delgraf skriver att polisen kämpar mot ohyran och upploppen sprids över hela landet. De som protesterar är alltså ohyra. Ja. Väldigt många av de som ställer till med våldsamheterna är illegala från muslimska länder. Vad gör de här då? Hur kom de hit? Vad var anledningen till att de lämnade? Hade det någonting med de NGO:erna att göra? Hade det någonting med befolkningsmässiga katastrofer? Hade det någonting med krigstillstånd? Hade det med exploatering av naturresurser? Hade det med mutor att göra? Mm, med barntrafficking kanske? Mm. Kanske det, kanske. Och USA kommer att sättas igång i upploppshänseende då med Antifa och illegala invandrare och patriotiska fronten och vad de heter. Lustigt det där dyker upp alltså. Ja. Ursäkta. Och nu lär det komma till alltså. Ja, patriotiska fronten, ja. Som inte är mot globalister. Hallå? Nej. Är det ingen hemma där? Nej. Nej, nej. Och ja, som sagt, återinförande av överraskningsmoment i militära doktriner. Det ska man inte underskatta, och det behöver inte just vara överraskningen för militärer då alltså. Nej, för nu är det ju så att nu talar ju militären om hela tiden på förkant vad de ska göra det, speciellt då i sammanhanget med Ukraina. Redan där vet man ju med ganska stor visshet eller säkerhet, ska vi säga. Ja. Att det där är vad det är. Och faktiskt noga räknat ingenting annat. Nej. Ja, speciellt alltså. Mm. Ja. Konstigt alltså. Och så dog den här byggaren där, alltså, såg han, 30 år blev han. Född 93. Han hade en jävla neurologisk styrning alltså. Jag undrar vad det där var, ja. Han hade koll på bitarna. Det var alldeles säkert alltså. Mm. Ja. Som sagt, det är mycket som händer nu. Och Paul Sperry skriver att utredare har bevis på att Joe Biden när han var vicepresident delade med sig av nationella försvarshemligheter, inklusive de diskussioner som gjordes angående de amerikanska trupperna i Afghanistan och NATO, med sin son Hunter Biden, som inte var någon federal officiell i behov av att veta och i brist på säkerhetsklassning alltså. Och Hunter Biden delade den här informationen med sina affärspartner i Ukraina. Och familjen gjorde många miljoner i förtjänst i Ukraina. Och det här är anledningen då till den förtjänsten. Och ja, det är ju liksom lite sådär halvdåligt där alltså. Mm. Jag vet inte. Det är ju liksom uppe nu, så det kan inte ta så lång tid där. Ur det perspektivet. Och frågan är väl om det här med vad händer med så att säga, den militära konflikten egentligen. Mm. Ja, det är klart, ja, att det är först i vinter när människor ligger i fosterställning under bordet och fryser som det är intressant att skriva om. Mm. Och oj, kilowatt och kärnkraft, ja, kärnvapen, den verkliga innebörden av atomvapnet, små modulära reaktorer och så vidare, ja. Ja. Mm. Ja. Det där är väl lite märkligt alltså. Ja. Faktiskt, det måste man säga. Och Svenska Kraftnät har fraktat en sån här transformator, alltså en energitransformator. Den transformerar
energi, alltså på ett eller annat vis, alltså gör någonting annat, det kommer in någonting så kommer ut någonting, och ja, så kan man ju kalla ett kraftverk för en slags transformator också. Ja, man vet ju inte, det där är ju speciellt, alltså de har ju släpat runt den där på Hammarby Sjöstad och hej och hå liksom. Vilken apparat alltså. Mm. Det har varit några sådana där konstiga. Faktiskt alltså. Mm. Det är lite konstigt. Mm. Ja. Och här har vi då, kommer vi till de här lite mer märkliga sakerna nu alltså. Douglas McGregor alltså. Ja. Ursäkta igen. Ja. Amerika kommer, USA kommer alltså inte ha något val 2024. Nej. Ja, han förutspår alltså en avsevärd finansiell försämring alltså, och bankerna kommer att stänga under ett antal veckor, och det är möjligt att det är så alltså. Det vet man ju inte. Ja. Det är konstigt. Mm. Den här konstitutionen kanske måste revideras i en eller annan omfattning. Och i den meningen så blir ju faktiskt Donald Trump den sista presidenten i USA. Fast det blir ju ett nytt USA kanske också då. Det kanske är jubileum och födelsedag samtidigt. Mm. Jag vet inte. Det där är lite svårt att säga. Ja, och ukrainska trupper då är på randen till kollaps och är helt demoraliserade, och de har i princip blivit dödade allihopa, och det är över nu, säger McGregor. Och han blev tysta då när Tucker Carlson åkte ur där. Mm. Och nu har han eget Twitterkonto igen, och det kan man väl uppmana till att följa då. Mm. Ja, vad ska man säga? Det börjar ta rätt så speciella yttringar det här alltså, får man tillstå. Och Orban och Morawiecki säger så här: om EU tar in migranter, låt dem inte stanna hos oss alltså. Mm. Ja, jag vet inte. Vad menar de? Vad menar de alltså? Mm. Warszawa, Budapest. Ja, konstigt. UNHCR i Kalla fakta. Det är ju märkligt. Märkligt, märkligt, märkligt. Och den största faran för världens säkerhet nu i USA, säger en amerikansk utrikespolitiker. Mm. Det är jättekonstigt ju. Faktiskt. Mm. Richard Haas, och han har alltså varit US Council of Foreign Relations ordförande alltså, eller president. Ja, 2 decennier. Det är liksom ingen småspelare. Han låter inte exakt som den typen som skulle uttala sig så, om man inte var kraftigt jävla tvungen helt enkelt. Mm. Frankrike brinner. Mm, makaronen. Hans krokar går inte hem helt enkelt. Mm. Le Pen leder i opinionsmätningarna. Ja. Konstigt. Filmen i Aftonbladet. Här går ryska soldater in i sin egen minfälla. Ja, det blir bara bättre alltså. Mm. Faktiskt. Barbro Enbom. Mm. Speciellt. Barbros finest, ja. Mm. Det där är ju som det är. Elon Musk. Oh. Mark Zuckerberg. Oh.
Barack Obama och Michelle Obama. Mm. Ja. Ja, det är ju som det faktiskt. Och som sagt, yvigheterna är ju naturligtvis vad de är också då. Och ja, vi får väl se. Det kommer ju visa sig om Bill Barr är en skitstövel eller om Mike Pompeo är en skitstövel eller om ja, de inte gör vad de ska helt enkelt. De är bara gangsters. Mm. Kanske ser det konstigt ut om alla... Det kanske inte går att hålla igång det här spelet och folkbildningen kan upphöra. För blir det inte lite samma sak då om det är helt givet allting? Då skiter ju folk, sen är det ingen mer med det. De kommer aldrig förstå liksom. De kommer inte lära sig, de kommer inte bilda sig. De kommer inte få någon bild, de kommer inte få någon optik, de kommer inte nå någon insikt. De kommer inte få någon förståelse. Och det är väl det som krävs att individen får en sån ökad medvetenhet för att samhället ska utvecklas. Jag har fått för mig det i alla fall. Jag har fått för mig det. Mm. Och om det är slut i Ukraina, ja. Ja, det där är ju speciellt. Här hemma har vi allsång. Ja, det är konstigt alltså. Mm. SVT riktar sig till barn. Ja. En påverkanskampanj riktad mot barn och ungdom. Ja, det är väl inte utan. Tänk om det har varit så alltid. Hela prylen. Att det där är liksom jävla marknadscykel. Lite Lasse Åbergs sällskapsresan. Mm. Det svenska liksom. Mm. Svensk kultur, värd att bevara. SOS sällskapsresan, ja. Mm. Snowroller, ja. Mm. Ja, den skandinaviska teatern, ja. Mm. Biden deltar vi på plats vid Nordisk toppmöte. Besöket sker med anledning av toppmöte mellan de nordiska länderna och USAs ledare. I mötet deltar även Sveriges statsminister Ulf Kristersson, moderat, och Finlands president Sauli Niinistö och Norges statsminister Jonas Gahr Støre. Danmarks statsminister Mette Frederiksen och Islands statsminister Katrin Jakobsdottir. Ja, det är det tredje mötet mellan ledarna för de nordiska länderna och Förenta staterna. De tidigare toppmötena hölls i Stockholm 2013 och Washington 2016. Det är en glädje att fortsätta diskussionerna denna gång i Helsingfors, säger Niinistö i pressmeddelandet. Man ska ju kunna säga att det var stacklat hela vägen. Om man vill vara lite fräck kanske då, då. Diskussionerna ska behandla ett ökat samarbete mellan de nordiska länderna och USA i frågor som gäller säkerhet, miljö och teknik. Helsingforsmötet sker dagen efter NATOs toppmöte i Litauen. Litauens huvudstad Vilnius har avslutats där Biden ska delta. Det var väl oväntat, var det inte det? Under samma resa till Europa besöker Biden även Storbritannien för att träffa kung Charles och brittiska premiärministern Rishi Sunak, skriver Vita huset i ett pressmeddelande. Ja, det är ju lite gulligt måste man ju säga. Det måste man säga. Ja, speciellt. Och Lena Melin alltså. Vad Erdogan vill ha i en olöst gåta. Och nu går armansträngningen in på slutvarvet alltså. Och osäkerheten har aldrig varit större. Erdogan håller i taktpinnen och han är inte nöjd. Ännu i alla fall. Ja, precis alltså. Och det här blir ju jättekonstigt. Det här är 9 dagar. Det verkar bråttom nu alltså. Och in i det sista är det synnerligen ovisst. Det är konstigt alltså. Det verkar spännande tider här nu som kommer. Lite grann som jag antydde först här. Faktiskt. Och ja, vad kan det bli av allt det här? Vad kan det bli av allt det här så? Ja. Ja, jag vet inte faktiskt. Ingen aning alls. Ja. Det där är ju konstigt alltså. Ja.
En fråga man kan ställa är om brådskan är berättigad. Sverige har en historia av flera hundra år av fungerande alliansfrihet. Jag skulle svara ja, läget ändras radikalt med Rysslands invasion av Ukraina och önskan att skapa en ny säkerhetsordning i Europa likt den under kalla kriget. Det har förvärrats av Wagnergruppens opposition mot den ryska ledningen. Ryssland visar sig vara överraskande svagt. Svag betyder i det här fallet farligare. Sverige är idag det enda landet runt Östersjön utom Ryssland som inte är medlem i NATO, och det är inte och kommer inte att vara en önskesits, inte för någon i den fria världen. Nej, det kan man väl säga, men den här fria världen, hur fri är den då, Lena? Är den jättefri kanske? Den djupa staten finns inte inom ramen för den här fria världen. Eller gör den det kanske? Ja, jag vet ju inte det. Men jag är ju så att säga paradfiguren i de här sammanhangen för vanföreställningar och dåligt tänkande helt enkelt. Mm. Men berätta gärna för mig. Får vi se. Kanske vi kan komma överens. Ja. Jättemärkligt alltså. Ja. Undligt, undligt, undligt faktiskt. Hela tiden är det undligt. Ja. Och Zelensky där, vad håller han på med? Ja. Transparenta fästningar dök upp i Lettland som sagt. Ja, men det kan inte vara så nytt alltså. Nya grejer. Eller militären kanske talar om vilka biologiska vapen de har tagit fram. Ja, så kan det ju vara. Det kan det ju vara. Jag glömde bort det alltså. Ja. Ja, man vet ju inte sådär noga. Nej. Och den muslimska världen alltså vill se skydd där. Och ja, lite tyrruner då på tal om NMR då, så verkar det dyka upp här. Jag vet inte, Petra Lund hade någonting att säga om tyrruner också kanske. Ja. Ja, det där verkar ju väldigt, väldigt märkligt. Förbjuda symboler också. Mm. Kanske den frågan måste upp, jag vet inte. Det kan ju vara så, men jag är inte säker alltså. Tetra Pak Rausing. Ja, konstigt alltså. Mm. Ja, Tetra Pak, ja. Det är ju väldigt konstigt. Men Tetra Pak då. Blir ersatt av ett kinesiskt förpackningsföretag. Ja. Ja, det är ju märkligt. Ja, som sagt. Och det här med koranbränningen. Mm, Vladimir Putin. Peter den store tycker Vladimir Putin tydligen är en föregångsman när det gäller behandling av svenskar. Det är ett inte så diskret sätt att säga att det vankas näsbränna. Mm. Svenska folket är dömt, ja. Carolina hade lagt upp där med skyddsgrunder, där ser jag. Ja, just det. Ja, jag vet inte. Vad finns det att tillägga? Det är ju bara som det är. Vad är det att säga egentligen alltså? Ja, man får nästan känslan av att nu står det väldigt, väldigt nära dörren här alltså. Ja. Det får man nästan säga, tycker jag. Ja. Och det här med koranbränning alltså. Det är ju konstigt alltså. Hur kan det bli egentligen på så många andra sätt? Det är ju som det är. Mm. Stackars, stackars, stackars. Och som sagt, det är ju rätt så dramatiskt och det är rätt så mycket. Och det här med mätta informationsflödet så att säga, eller mätta, man tar ett luftrumsskydd och liksom det inkommande, så mycket inkommande så att den försvarande delen kan inte, den blir överväldigad liksom. Det är lite grann så där samma sak när man postar, speciellt när man postar dåligt maskinöversatta inlägg. Man undrar ju lite grann, ställer man sig frågan då, vad är syftet med att folk ska tröttna på att läsa, eller är det liksom
om man, hur vet man den exakta innebörden om man inte ens har brytt sig om att översätta den ordentligt till det som går att läsa? Det är ju lite konstigt, tycker jag faktiskt. Men jag passar på att åtgärda än så länge det där. Men det, liksom, det börjar ju se konstigt ut, alltså. Ja. Vreden mot Sverige är större än någonsin, alltså. Ja. Konstigt. Konstigt. Och i Tyrrunan var det, ja. Och den här jävla Titanic-propellen, alltså. Vi vill inte ge sig. Flödet är bara proppfullt av det där konstigt. Det har visat sig ryssarna har det fotograferat också. Utan att tala om det för alla andra. Det är ju konstigt. Det var fräckt nästan. Ja. Det tycker jag är konstigt. Ivan. Ja. Ivan, ja. Rutten demokrati, ja. Ja. Jag vet inte vad man ska säga i det här läget, i den meningen. Nej, det gör jag inte. Eller det gör jag väl, men faktiskt. Och som sagt, Ted Cruz och de här 17 totalt, alltså 15 med Hunter och 2 med Joe då, inspelningarna. Ja, faktiskt. Och Sundsvalls tidning tar, ja, Skatteverket tar itu med bilfusket. Ska vi slå vad om att det kommer fram någonting? Men ska vi slå vad om att Skatteverket kommer riva upp en massa privatdeklarationer? Ska vi slå vad om att de här som har använt kommunens bil dessutom har dragit av resor till och från jobbet i deklarationen? Är det någon däremot? Jag ser inte, nej. Undrar om det kommer bli någon väsen. Ja. Undrar hur mycket det kan bli. Zelensky förbjuder oppositionspartier, ställer in val och väst försvarar demokrati i Ukraina genom stöd till Zelensky som är i krig. Ja, oklart, men det är jättekonstigt, alltså. Det där är märkliga grejer. Märkliga grejer. Ja, kära vänner, veckan är igång. Utvecklingen går rasande snabbt. Ni är fantastiska. Och ja, som sagt, regeringen stoppar nödvändig forskning. 606 forskare har skrivit på. Sverige har varit ledande inom utvecklingsforskning och forskningsbistånd i över 50 år. Denna ställning undermineras nu rejält. Den 27 juni informerades alla forskare som i april skickat in forskningsansökningar inom utvecklingsforskning att alla bidrag till detta område stoppas efter regeringsbeslut den 22 juni. Ja. Vetenskapsrådet VR tvingades därmed avbryta den pågående beredningen av dessa utlysningar. Ja, jag vet inte. Som sagt, objektet finns redan. Frågan är vad det är för verksamhet egentligen. Vad har de gjort då? Det kan man fan fråga sig. Och det är ett jävla gäng som har skrivit på. 606 stycken just. Ja, jag vet inte. Det är ju som det är. Spännande. Vi får väl se vad det leder till, helt enkelt. Och ja, vad ska vi säga om det här med NATO, ja. Faktiskt. Det där är ju vad det är. Det kommer att bli jättebra. Allting. Det är helt säkert. Det kommer att bli helt fantastiskt faktiskt. Enbomlistan, ja. Ja. Jag tror inte det blir bättre på slutet här nu. För svenskt vidkommande. Det har jag ingen som helst. Fast det kommer mycket bättre också, ska jag säga. Så här, det kommer ju... Det är som sagt, det sker en massa saker i kulisserna. Det finns folk som känner varandra. Det finns folk som har verkat, samverkat i de här sammanhangen i en helt annan omfattning än vad som någonsin går att
tal eller brev. Det går inte. Nej. Det gör det inte. Själva motverkan mot det här med att ha det här need to know basis och så vidare. Men den kan man ju liksom inte skylta med, för då spricker den ju liksom till sin själva form och existens och syfte. Det går inte. Nej. Så det måste liksom ligga lite, läs lite lågt i den meningen. Och ja, den sista säsongen, Tom Clancy's Jack Ryan där. Och ja, det verkar precis som att någon följer manus i det här. Mm. Det är ju märkligt. Faktiskt, hur det kan bli. Eller inte så märkligt. Nej. Men som sagt, ni ska ha det största av tack. Och så får vi väl ja, se om vi måste höra av oss imorgon. Eller om vi dröjer ända till onsdag. För nu händer det grejer alltså. Nu är vi mitt i stormen och nu börjar det dra alltså. Det här kommer bli en juli vi aldrig kommer glömma i alla fall. Det kan jag garantera. Och med det så vill jag önska er en väldigt trevlig måndagkväll. Så hörs vi senast på onsdag. Alltså trevlig kväll på er. This is the final battle. With you at my side, we will demolish the deep state. We will expel the warmongers from our government. We will drive out the globalists. We will cast out the communists, Marxists and fascists. We will throw off the sick political class that hates our country. We will rout the fake news media, and we will liberate America from these villains once and for all.